Hej, jag heter Carl Christian Rundman. Jag är skådespelare och jag har gett rösten åt Muminpappan i den svenska versionen av den nya Mumindalen-serien. Muminpappan som fadersgestalt så är han ju på det sättet realistiskt att här, han kunde alltid göra saker och ting lite bättre. Det känner vi säkert våra pappor till. Det finns perfektion tillhör ju inte definitionen av en förälder. Och det där Muminpappan fyller det här kriteriet. Det är ju nog en roll som är, den på det sättet är intressant också att knappast har någonsin en så självisk och egoistisk person beskrivits med sån värme och humor som Muminpappan. Det där, och det visar ju, tycker jag, Tove Janssons genialitet igen en gång att hon visar att vi som har våra fel och brister så vi kan ändå vara väldigt älskvärda. Och det är ju Muminpappan i största grad en älskvärd person med alla sina lustigheter. Och när jag tillfrågades vilken är min favoritbok av Tove Jansson så det som sen kristalliserades som det rätta var Vem ska trösta knyttet? Själva tema i boken med det här utanförskapet och att vara lite rädd för omvärlden, det är ju någonting som vi alla känner igen så där liksom djupt inne i oss. Det liksom handlar om människans djupaste känslor kan man säga. Men ändå med en sån humor och sån värme. Dessutom är jag väldigt rörande den här boken. Så när jag läste det här i tiderna så åt mina barn så var det ju man är ibland och frågat, pappa, varför bryts din röst nu så där? För att jag blev själv rörd av den här historien och blir det fortfarande. Rekommenderas som kvällsläsning den bästa möjliga man kan tänka sig.